Hej och välkomna till minneslektion nummer 3. I den här lektionen så kommer vi att gå igenom det som kanske är den allra viktigaste minnesprincipen så här långt. Och detta är... repetition! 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 Men ni kan vänta en liten stund innan ni lägger ner på golvet och börjar gråta förtvivlat. För det här handlar inte om sån här vanlig repetition som man kanske är van vid från skolan. Där man nöter någonting igen och igen och igen och försöker liksom trycka in det i skallen på något sätt. Utan det här är en slags smart repetition. Där man med relativt liten ansträngning kan få ut väldigt stora resultat. Och jag ska strax gå in på precis hur den här smarta repetitionen fungerar. Men först några exempel för att bara understryka varför det här är så viktigt. Låt oss börja med ett exempel från min egen vardag. Häromdagen när jag städade mitt rum, ja, jag vet att det är svårt att tro, men det gjorde jag faktiskt, så hittade jag ett gammalt papper i en låda. Och det visade sig vara det här. Ett gammalt prov om Afrika från mellanstadiet. Jag vet inte riktigt om ni kan se det, men det gick ju ganska bra. 65 av 65. Lysande. Ja, hur som helst. Jag bör betona att det var sällan som det gick så här bra på ett prov. Det var säkerligen enda gången som jag lyckades spika alla rätt på ett prov i mellanstadiet. Jag måste ha suttit där och pluggat kväll efter kväll och flera timmar varje dag för och sen tänka att nu så kan jag allt om Afrika och lyckas skriva alla rätt på det här provet då. Ni kan ju tänka er hur det var när jag upptäckte det här provet. Alltså först så kände jag mig så här. Jonas, you're the man! 65 av 65! Och så tänkte jag att nu ska jag kolla igenom provet och se alla rätta svar som jag hade. Så jag började bläddra och säga att det var rätt och det var rätt. Och så kollade jag där och ja, men det var också rätt. Så här. Men ju mer jag bläddrade och läste och tittade på provet och frågorna och svaren så kände jag mig mer och mer så här. Och när jag hade tittat igenom hela provet så kände jag mig allra mest så här. Och varför kan man fråga sig? Ja, det kanske ni redan har börjat lista ut. Om vi går tillbaka och tittar på själva provet. Ni har säkert också haft ett Afrika-prov någon gång och vi borde väl alla här egentligen kunna väldigt mycket om Afrika. Men när jag tittar på provet så är det mestadels alldeles blankt. Alltså, vilket är det enda afrikanska land som inte har varit en koloni? Etiopien? Jaha. Varför byggdes Suezkanalen? Suezkanalen, det har man liksom hört talas om någon gång på nyheterna sådär. Tjadsjön ligger i nordöstra Nigeria. Vad är det som är så speciellt med den sjön? Tjadsjön, det liksom klingar inte en klocka överhuvudtaget. När jag gick igenom provet så upptäckte jag alltså att jag i princip inte kom ihåg svaret på en enda fråga. Trots att mitt 12-åriga jag alltså satte allihop. Och om Jonas junior hade sett den fullvuxna Jonas här bara stå och stirra som ett fån på det här pappret så hade han antagligen varit ganska besviken. Va? Men man skulle förstås kunna tänka sig att det här berodde på att jag var ganska liten när jag gick på mellanstadiet. Det var väldigt länge sedan och man kanske inte hade så bra studietekniker när man var i den åldern och sådär. Och kanske är det så att man kommer ihåg mycket bättre sen när man har blivit lite äldre och vet hur man ska göra. Ja, det här skulle man ju kunna tänka sig. Men jag och en kompis, ja, ni kan ju gissa vem, gjorde ett projektarbete på gymnasiet som handlade just om skolan. Och där gjorde vi ett experiment som har ganska mycket att göra med just detta. Vi tog nämligen 11 personer från klassen och lät dem göra om ett prov i litteraturhistoria som hade haft 2 år tidigare. Alltså ett prov från ettan i gymnasiet som vi fick göra om i 3an. Och resultaten från det första provtillfället, alltså i 1an, var strålande överlag. Av de här 11 personerna som gjorde om provet så hade 6 personer MVG, 4 VG och 1 godkänt med de här gamla betygen alltså. Och det såg ju definitivt mycket ljus ut. En lovande framtid väntade denna klass.
Sen gjorde vi alltså om det här provet då ett par år senare. Och ja, ni kan ju gissa hur det gick. Den här gången hade 0 personer MVG, 0 personer VG, 4 personer hade faktiskt godkänt, fast 2 med bara en poängs marginal. Och de övriga 7 hade IG, alltså underkänt. Det här väcker ju en hel del frågor om, dels om hur rättvist det är med betyg och så vidare. Om man kan gå från MVG och lysande, fantastiskt, du kan allt om det här, till underkänt. Du vet ingenting överhuvudtaget om litteraturhistoria på bara 2 år. Men framförallt så känns det ganska deprimerande att man har lagt ner så otroligt mycket tid, alltså tusentals timmar av kanske den bästa tiden i ens liv, på att lära sig saker som sen efter några år eller månader eller ibland bara efter några timmar är borta. Och hur ska man då lösa det här? Hur kan man slippa undan den här glömskefällan? Jo, det finns ett ganska så enkelt, obehagligt och rätt så roligt sätt. Nämligen genom att förlita sig på minnesforskning från 1800-talet. Och vi har en tysk psykolog att tacka för detta, Hermann Ebbinghaus. Ebbinghaus gjorde vad egentligen vem som helst som är intresserad av att veta hur långtidsminnet fungerar skulle ha gjort. Han tog en grupp med människor, han lärde dem några saker. Och sen så testar han hur mycket av de här grejerna som de kom ihåg efter en viss tid. Och det han kom fram till, och som senare bekräftats en massa gånger i senare experiment, är det här. En kurva, en väldigt, väldigt användbar kurva faktiskt, som på y-axeln här visar hur mycket i procent som deltagarna kom ihåg av det de hade lärt sig från början. Och på x-axeln visar hur lång tid det hade gått från inlärningstillfället till testtillfället. Och om man då tänker sig en vanlig lektion i skolan. Man sitter där, man lyssnar noga, man får anteckningar, man försöker lära sig. Man tycker att ja, det är rätt så intressant. Och då börjar man förstås direkt efter lektionen någonstans här uppe. Kanske nära 100% om man har varit väldigt uppmärksam. Och sen så börjar det förstås sjunka ner lite grann då efter ett tag. Och om man tänker sig efter en 3-4 dagar. Skulle man tänka sig att ja, men då har det sjunkit ner en liten bit. Och det har det gjort. Kanske till och med lite mer än vad man skulle kalla en liten bit. För om man tittar på den ordinarie kurvan som verkar stämma för de flesta så ser det ut så här. Efter 3-4 dagar så minns man då ungefär kanske 5-10% av det man lärde sig från början. Och efter de här 3-4 dagarna så fortsätter det sjunka lite till och så stannar det nere på kanske 2-3% som man har med sig resten av livet. Men de här över 97% är så gott som borta. Och det här, det gäller alltså även om man, som man kanske brukar göra inför ett prov i skolan, sitter kvällen innan och läser igenom texten 6-7 gånger sådär. Då kommer det förstås kanske gå lite flackare här i början. Kanske till och med så att man kan gå till tentan eller provet nästa dag och skriva MVG eller få mycket bra betyg. Men sen så kommer det då sjunka ner och hamna på ungefär 2-3% till slut i alla fall. Men om man däremot efter lektionen bara snabbt igen går igenom sina anteckningar eller sina bilder i huvudet eller vad man nu har använt sig av. Bara en kort repetition så kommer man förstås då att hoppa upp igen till kanske nära på de här 100% och sen så sjunker det ner lite långsammare och stannar lite högre upp. Så med den här enda repetitionen då direkt efter lektionen så kan man alltså nästan fördubbla det man har kvar i huvudet i slutändan. Om man sen gör samma sak dagen därpå, bara snabbt igen går igenom det man lärde sig på lektionen, bara en kort repetition, så hoppar man förstås upp igen. Och sen sjunker det ännu lite långsammare och stannar ännu högre upp. Så då kanske man minns 5 gånger så mycket som man skulle gjort om man inte hade lagt in de här 2 extra små repetitionerna. Om man sen gör samma sak efter några dagar, efter någon vecka, någon månad, så kommer den här grafen att plana ut nästan direkt och stanna på en väldigt, väldigt hög nivå som man sen kommer att ha med sig resten av livet. Så bara genom att ta de här 6 repetitionerna och materialet som man kanske ändå gjorde kvällen före provet och istället för att lägga dem alla på samma tillfälle sprida ut dem med längre och längre intervall emellan, så kan man alltså med samma ansträngning hoppa härifrån upp hit. Vilket ju verkar vara en väldigt bra deal.
Och allt det här ser väldigt bra ut, men nu kanske den praktiskt lagda kommer med en invändning här och säger att ja, det ser ju visserligen ganska fint ut sådär, men om man verkligen skulle försöka tillämpa det här i verkligheten så skulle det bli ganska otympligt efter ett tag. Alltså man skulle skriva upp att det här ska repetera om 2 dagar och det här om 1,5 vecka och det här nu om 2,7 år och man skulle liksom behöva sätta post-it-lappar överallt eller anställa en sekreterare och det skulle bli väldigt dyrt och väldigt omständligt. Men i dagens fantastiska samhälle så finns det förstås lysande appar för det här. Och en av de allra bästa apparna som jag vet överhuvudtaget av alla appar är just en sån här app och den heter Anki. Anki fungerar helt enkelt så att man lägger in allt man vill komma ihåg i form av frågor och svar. Och sen så kommer Anki då att påminna om när man behöver repetera det här. Så säg att man har lärt sig efter vem Amerika är uppkallad. Och så tycker man, men det var intressant, det vill jag komma ihåg. Det lägger jag in här i Anki. Så skriver man in då en fråga efter vem Amerika är uppkallad. Och svaret på frågan. Och sen efter ett tag när man går in i Anki och tittar så dyker den här frågan upp. Efter vem är Amerika uppkallad? Och så vet man då, ja men just det var ju Amerigo Vespucci. Så kanske man har någon bild av någon god amerikan med en vespa på en hockeypuck. Eller bara kommer ihåg det i alla fall. Och så testar man. Ja, det var rätt. Och sen kan man då välja beroende på om man kunde det bra eller om man tyckte att det var lätt eller jättelätt eller om man inte kunde det alls. Och beroende på vad man väljer då så kommer Anki räkna ut då med den här kurvan från Ebbinghaus. Precis när man nästa gång behöver repetera det här för att behöva repetera det så sällan som möjligt men ändå vara säker på att ha kvar det i huvudet. Och jag brukar använda Anki till nästan allting nu för tiden. Men det är så skönt att bara lägga in saker där och veta att så länge som jag bara kollar Anki några minuter varje dag, kanske på bussen eller medan man borstar tänderna eller sådär. Och bara snabbt gå igenom dagens kort så vet man att allt som man har lagt in där kommer att finnas kvar även i ens minne. Precis så länge man vill. Och det här med att veta att man kommer komma ihåg det man lär sig är att det blir otroligt mycket mer motiverande att faktiskt lära sig saker. Till skillnad från i vanliga fall när man kan vara nästan säker på att man kommer att glömma bort det allra mesta av det man lär sig. Så jag brukar jämföra Anki med en slags skattkista där man kan lägga sina minnen och veta att man har dem där för alltid. Sådär, och det är allt du behöver veta om det här med repetition. Längre ner här på hemsidan så finns det utförliga instruktioner i hur man laddar ner och använder sig av Anki. Så gör det nu på en gång. Låt aldrig mer dina viktiga minnen slippa undan utan fånga dem i flykten och stoppa dem i din alldeles egna skattkista inuti en app. Ett stort lycka till! Vi ses i nästa lektion och nu tror jag att jag ska gå och pumpa lite. Jag känner igen det, men det var bra, jag känner samma grej igen, och så fortsätter det.